What? You never played Tomb Raider? Du vet att det är ett bra spel, va? Okej, jag gör en deal. Ladda ner det nu. Och sen kan du säga vad du tycker om. Och den är gratis. Och det är ett bra pris. What? You never played Tomb Raider? Du vet att det är ett bra spel, va? Okej, jag gör en deal. Ladda ner det nu. Och sen kan du säga vad du tycker om. Och den är gratis. Och det är ett bra pris. What? You never played Tomb Raider? Du vet att det är ett bra spel, va? Okej, jag gör en deal. Ladda ner det nu. Och sen kan du säga vad du tycker om. Och den är gratis. Och det är ett bra pris. What? You never played Tomb Raider? Du vet att det är ett bra spel, va? Okej, jag gör en deal. Ladda ner det nu. Och sen kan du säga vad du tycker om. Och den är gratis. Och det är ett bra pris. What? You never played Tomb Raider? Du vet att det är ett bra spel, va? Okej, jag gör en deal. Ladda ner det nu. Och sen kan du säga vad du tycker om. Och den är gratis. Och det är ett bra pris. What? You never played Tomb Raider? Du vet att det är ett bra spel, va? Okej, jag gör en deal. Ladda ner det nu. Och sen kan du säga vad du tycker om. Och den är gratis. Och det är ett bra pris.